Här är nog ett tag sedan det gick tåg här faktiskt. Jag kan så gå över så här så. Se att de är inte blanka de här spåren direkt, så att de är rostiga sådär. Då går, brukar det gå tåg ibland så är de spegelblanka och sådär. Jag kan gå något enstaka tåg här ibland, jag vet inte om det är om det är en timme i så fall, om det är länge bort kanske är det nog mot morgon till Kallarna centralen där, jag vet jag. Man ser vilken hög med sågspåren, alltså det är otroligt alltså. Jag tror inte det är jättehög alltså.